Da, da. Pro. Pro. Ok, det er helt klart. Så. Start. Start. Kjøsse. Vent, ei, Molly. Stana. Ut med deg, så. Stana. Alice. Så, sitt. Alice, sitt. Alice, sitt. Nei. Stana. Sitt. Sitt. Alice. Hva hører du? Hvilken tid tar du? Nei, sitt! Alice! Sitt! Det kommer det stanna. Ja, vänta. Ja, det går lite tid ibland när man är rastlig. Ombytta roller idag, ja. Är det bra, Sesh? Ombytta roller. Det brukar vara Alice som jagar Molly. Hej! Det lugnar av hur jag är. Det är bra. Bra, Molly. Bra, Molly. Bra. Kom igen, Molly. Ja. Ja. Buff, ja. Det kommer någon där. Det är bra, du vaktar. Kom igen. Kom igen. Bra, Molly. Jaja, vilken luris. Det är bra, Molly. Kom igen. Det är bra, Molly. Kom igen. Gissi sakta gropparna. De är lika fula båda två. De ser ju när det faller ur här. Dessa. Kom. Kom, vi flyttar oss i krigszonen med. Bra, Molly. Bra, Molly. Molly, kom då. Jag kom då. Vad duktig du är. Nu börjar hon läsna. Nu stannar hon själv mot nästa. Ja, jag med. Ja, du var långt borta. Kom här, hon följer. Alice, ni gäng. Det är bra, Alice. Hämta Molly med. Molly, kom, kom. Ja, jag med. Det är bra, Molly. Kom. Där grupparna. Innan ni. Oj, oj, oj. Bra, Molly. Ja. Jag behöver...